Ja, Egil av Lysjøbergs oppstrømme. Vi spalte noen litt løft ut der. Hva var det som hendte? Det var rett når vi var. Det var ikke spillende veldig. Det var ødelegget vinter og regn og bytende kaldt, så det var ikke særlig godt å spille det. Så at, det var man utgjørt i at dette disken er. Og man skal også få opp, så var det gusselig da. Men sånn, det er sånn kjent at det sørste disk. Det var faktisk ikke nok som stod på å spille det. Så vi vet at Janne hadde bare spalt disken litt. Fåbollslig har inte svårt att säga. Ja, och nu är det typ den förra matchen där och det är första fighten så för mig är men hur skulle du lösa det? Vi är. Det här man ser fantastiskt ja. Vilt. Det var en dubbel ja så tävlar vi en kvittning så målen är rutschen och det är det som vi får fira nu. Men det är ganska sunt här med att inte släppa spara de senaste listan. Ja, vi vill gärna ha spaltan i gång veckor och Och väl jag visste att vi var det bästa livet, men det här bara sysslade jag när vi tar det. Så det här var sånt där äggligt, jag kör det ändå på den maten, det var det. Tack för det, Elabär.